Mycket mage, grabbar. Okej. Okay. Ja, sen. Bra. Harald, skjut här. Ska jag kolla. Upp igen! Ja, det var det! Det går det nu! Åh, Harald! Gå ner, Där har jag precis! Ner snabbare, nu vet vi att retören kommer ner! Kom, titta! Se! Bra! Härligt! Ser du skillnaden vi står kvar? Vänta ut skjuten! 2 av 6! Mycket bra jobb, Harald! Ja, vi dricker. 20 sekunder, kom igen. Där ser du. Ser du skillnaden? Bra. När han kommer före, stor. Vänta på. Han kommer och söka målen till dig. När vi kommer 50-50, ni. Bra. Lite i steget där. En av två.